Den här boken, Spökjägare av Martin Jern, det är något av det läskigaste jag har läst på jättelänge. Den handlar om Holly och Elvir, två syskon som ska bo hos sin faster i en liten by för att deras pappa har blivit sjuk. När de kommer till byn första gången på stationen så ser de det hänger en affisch där. Och denna affischen berättar att en liten flicka i byn har försvunnit. Sen sitter det två killar också där och de berättar att det är spöken som har tagit flickan. Håller hon tänker, nej men det kan ju inte stämma, det finns ju ingen spöken. De här måste ju vara helt knäppa, helt enkelt. Men ja, det får hon ångra sig ganska snart att hon har tänkt. För jo, det finns spöken här. Och snart har också Elvir försvunnit, hennes lillebror. Tillsammans med sina nya kompisar så tar sig Holly ut för att leta efter sin lillebror. De kommer till ett övergivet hus som har något med sakerna att göra. Och inne i huset så finns det en massa tavlor på väggarna. Och de här tavlorna, de är väldigt speciella för att de är som en dörr in till en annan värld. Man kan helt enkelt ta sig igenom tavlorna och sen hamnar man i en annan värld. Och där finns det spöken och allt annat möjligt läskigt, det kan jag säga. Frågan är, går det ens att ta sig ut ur tavlorna igen? Och är det där inne som Elvir är? Ja, det får ni läsa i den här extremt spännande första delen av i serien om spökjägare.